videon så hade jag tänkt att vi ska kolla på en liten box som jag har här. Idag när jag spelar in den här videon så fyller jag 20 år, vilket känns lite sjukt men också väldigt, väldigt roligt. Och den boxen vi ska titta på idag är den här. Det här är en partybox skulle jag vilja säga med olika sådana här glowsticks. Så det är olika saker som mitt hår lyser i mörkret. Så jag tänkte att vi tar och öppnar den här och ser vad som finns i. Men det är väl det som är på framsidan som ska finnas i. Men vi ska ju testa det såklart. Så det ska vi kolla på och så tänker jag att jag ska säga om jag tycker att den var bra eller inte. Och den här är köpt på GK så jag kommer inte ihåg vad den kostar. Men den var inte jättedyr, den kostar inte över 150 kronor i alla fall. Och sådana här glowsticks brukar vara väldigt dyra. Så jag kommer ihåg att jag tyckte inte alls att det var dyrt, vilket känns bra. Så vi tar och öppnar den här boxen. Det kan spegla sig lite, det från min ring light och mina studielampor och sådär. Men vi tar och öppnar den. Då ser det ut så här inuti. Och det är faktiskt en hel del grejer här i. Så jag tycker vi tar upp den här först, för jag tror att själva glowsticksen är här i. Det verkar så. Så vi får ta upp den här på något sätt. Vi behöver nog en sax eller en kniv för att skära upp den här, tror jag. Nu har jag fixat en sax här så vi kan ta upp den. Ska vi se. Så. Och så det här med att få upp den också sen. Så. Oj, ja det var en del glowsticks, kolla vad många, den är verkligen typ full, det är sjukt många här i. Det är ju jättebra för jag trodde inte att det skulle vara så här många i, även om det typ står på paketet hur många det ska vara i. Men jag tänkte bara, nej det känns lite för många för att vara så billigt. Men nej, tydligen inte. Sen här i har vi även såna här, och här är också glowsticks, det är en stjärna och ett hjärta. Och så är det lite olika saker som man kan bygga med. Men det här vet jag inte alls vad det är för något. Det är olika saker som man kan bygga och sätta fast dem i varandra och så. Vi ska ta och titta runt på dem mer sen. Wow, här har vi diadem! Nej men gud, det ska jag ha på mig idag. Of course. Hur funkar diademet? Wow. Okej, vi tar och öppnar den här. Det här kan bli riktigt spännande och roligt. Vi börjar med ett diadem, för jag måste ju ha ett diadem på mig idag. Frågan är vilken färg jag ska ha, rosa va? Rosa ska jag ha. Nu ska jag ha gult, för då matchar jag till guldigt. För jag har så här guldiga saker idag, så vi kör guldigt. Eller vi kör gult menar jag, för det är närmast guld. Jag letar efter gula glowsticks. Och då gör man så här, att man bryter dem på flera ställen. Inte för hårt, utan lite försiktigt. Så kommer de börja lysa. Nu ser ni att det lyser. Sen skakar man. Och vrider runt på det lite för att se att det verkligen liksom är knäckt. Så här ser den ut nu. Så jag tänker att vi sätter i den första. Jag tror det bara är att sätta i va? Ja. Gud vad roligt. Det här är kul, för det passar verkligen för alla åldrar det här egentligen. Vilket är kul. Så. Nu har vi bara ett öra kvar, så vi knäcker den här. Så finns det i grön och rosa också. Och när de här har tagit slut så kan man ju bara byta och sätta nya i dessa diademen. Vilket är väldigt bra, för man kan ju verkligen återanvända diademen många gånger, även fast de här slutar fungera. De lyser typ 24 timmar eller något sånt, tror jag. De brukar lysa väldigt länge. Jag för mig att det står typ, eller det brukar typ stå att de lyser ett visst antal timmar, men de brukar lysa längre än vad det står här för mig. Jag är inte säker, men jag för mig det. Jag har haft ganska många olika sådana här, men jag har aldrig köpt ett kit utan bara sådana här. Så därför tycker jag att det är lite spännande. Sådär! Kolla! Nej, vad gulligt! De ska jag få med idag på min födelsedag, det blir ascoolt. Det är jättebra för jag syns precis överallt. Skräp, det slänger vi bort. Nu tycker jag vi tar och testar den här. För det här är en sån, ett handtag är detta. Och så sätter man i flera stycken här i.
Jag tror att det kan bli jättekult. Så vi tar en rosa. Vi ska knäcka dem också. Jag ska bara sätta i dem först, tänker jag. Vi tar en gul. Vad finns det mer för färger? Det finns grön också. Och orange. Knallrosa. Det finns lite alla möjliga. Det här kanske var röd förresten, eller ljusrosa. Jag vet inte. Ingen aning. Så. Sätter vi den. Tar vi den här. Vi tar olika färger. Massa olika och blandar. Det är finast så, tycker jag. Jag försöker dra ner dem ganska långt ner. För att de ska sitta fast. Jag har redan råkat knäcka dem lite, som ni kanske ser. Vi tar en till gul, tror jag. Så. Nej, det var en grön. Vi ska ha en gul. Där har vi en gul. Sådär! Nu tar vi och bryter dem. Var försiktig om man bryter dem. För man ska inte bryta av dem på mitten. Då blir det inte så kul. Jag tror inte att det som inuti är sådär jättebra att få på kroppen eller sådär. Det är nog ingenting som man ska försöka komma åt, om man säger så. Utan det ska nog vara i rören. Så, kolla! Kolla, cool! Det blir rätt häftigt faktiskt. Massa olika färger. Alltså tänk när det är mörkt. Det är ascoolt. Wow. Ja, jag tycker den var jättehäftig. Tänk om man ska typ på kalas eller någonting. Då är det ju jätteroligt att ha. Speciellt som barn kan jag tänka mig att den här är väldigt rolig. Men vi går över till nästa sak. Och det är det här. Alltså jag vet inte vad det här är. Jag måste kolla. Ja! Nu vet jag vad lite av dem är. Ah! Nu hänger jag med! Nu hänger jag med! Jag ska bli riktigt snygg här. Jag ska skaffa brillor. Vi tar och öppnar den. Man kan alltså bygga ihop sina egna brillor. Och de ska också vara gula för att allt ska matcha ihop, tänker jag bara. Så här har vi två gula. Ingen aning om hur man gör. Vi ska se på framsidan här. Då ska det vara... Den ska sitta typ i mitten här. Den ska sitta i mitten. Själva bågen. Så ska vi ha en till båge. Vi måste ha två bågar. En till varje öra. Så sätter vi den andra också i mitten. Oj, det finns höger och vänster på dem. Jag råkar ta två höger. Vi ska ta en vänster. Höger. Höger. Varför finns det på höger? Här, vänster. Så. Då har vi mina snygga brillor här. Inte riktigt klara ännu. Vi ska nämligen ha en sån här del också. Jag kollar på framsidan hur man gör. Och vi kommer behöva börja med att knäcka de här. Så att de är böjbara. Knäcker den andra. Då ska vi nu ta, hålla dem så här, så sätter vi den där som jag fattade och den där. Så att det ser ut så här. Och sen gör vi likadant med den här sidan. Så här. Nu kommer jag snygga brillor. Alltså jag passar ju verkligen inte glasögon. Alltså oavsett om det är vanliga glasögon, solglasögon, alltså inget. Jag passar inte i det. Vilket är lite tråkigt. Det är jättesnyggt på vissa människor, men jag passar inte i det överhuvudtaget. Visst är jag snygg? Jag känner mig verkligen supercool i det här. Men brillorna känner jag inte så där jättepraktiska när man ska hålla på och greja. Så jag ska bara ta fram mitt hår, så. Så vi tar av oss brillorna igen, för de är inte så praktiska att ha på sig när man grejar. Men man kan ju även bygga ihop en sån här boll, så det tänker jag att vi ska göra nu.
Jag har ingen aning om vad man gör, men de grejerna till det finns här i, ser jag. Det är bara att prova sig fram helt enkelt. Här har vi den. Jag tänker att vi ska köra... det finns lila också. Det missade jag helt. Var finns lila? Jag ser inga lila. Det ska finnas lila såna här glowsticks. Okej, ingen aning, för att jag ser verkligen inga lila. Jo! Den ena rosa var lila. Den ena som jag trodde var rosa var lila. Där har vi det. Men nu ska vi ta... Vi tar gult och rosa och blandar. Så vi har varannan gul och varannan rosa, tänker jag. Vi sätter bara så här. Jag vet inte om jag gör, men vi börjar så här. Man får gissa sig fram. Prova. Nu ser det ut så här. Här satt gul på varannan. Nu ska vi sätta rosa på varannan. Och då gäller det ju att ta den rosa och inte den lila. Den här måste ju vara rosa. Hoppas jag, annars blir det lila. Jag tror detta var den rosa. Men jag är osäker. Så, nu tar vi och knäcker dem. Ni ser det varannan rosa, varannan gul. Så, nu lyser de så vi skakar till dem lite också. Oj, nej! Jag hade tydligen inte satt in dem riktigt bra. Det är viktigt att verkligen trycka in dem helt. Vi ska plocka upp den som är på golvet också. Så där, nu har vi alla här och ett par glasögon på golvet. Vi behöver en till sån här som vi har i mitten här. För att sätta ihop allt. Bort med plast. Så då gör vi likadant på den här, tror jag. Ja, så måste det vara att vi gör precis likadant. Varannan rosa, varannan gul. Jag missat någonstans. Och här har vi en boll! Kolla, den var rätt cool ändå. Jag tänkte så här, men ja, det kanske är något bara mer för småbarn. Men den var rätt cool ändå, för den blev ganska stor. Så att det blev rätt häftigt. Jag kan tänka mig att det är ganska coolt om man lägger den i ett mörkt rum någonstans. På ett bord, eller kanske hänger upp den, kanske ännu coolare. Tänk att hänga upp den så här. Det är nog riktigt coolt faktiskt. Ja, jag tycker faktiskt att det här var riktigt roligt. Jag tänkte mer att det kanske är lite mer för yngre. Men ändå, alltså det är ju ändå saker som passar alla. Till exempel när man är liten, då kanske man gillar att leka med den här mer. Det skulle jag kunna tänka mig i alla fall. Medan den är också väldigt cool att bara hänga upp i ett mörkt rum. Så att på så sätt så passar det alla. Och de här diademen, det passar ju alla liksom. Ascoolt. Vi har en sak kvar att göra. Och det är de här. Det är små hjärtan. Kolla, det är så här lång stav med ett hjärta. Det finns ju också en stjärna. Vi ska se hur den såg ut. Här har vi en stjärna och då var den sån här gul till. Eller ja, man kan blanda om man vill också. Men jag tänkte göra så här. Ska se. Så, kolla vad gullig! Alltså, jag har ju hjärtan som tema på min födelsedag. Jag har ingen så här fest eller någonting för att jag fyller på måndag och ja, alla jobbar. Men jag ska ut och äta och så. Och ja, jag har i alla fall helt enkelt typ hjärtan tema på alla mina saker, röda hjärtan, för att det är typ min symbol, min grej har alltid varit. På grund av att jag alltid fått saker med röda hjärtan och sen har det blivit en grej liksom. Så det här passar perfekt idag då. Ett litet hjärta, kolla vad gulligt. Ska jag gå runt med den så här? Nej, kanske inte. Men ändå fett gulligt, ett litet hjärta. Ja, jag tycker faktiskt att den här boxen var riktigt bra. Nu har vi gjort en del och kolla hur många som är kvar. Det finns ju verkligen påfyllning till sakerna. Det enda som inte finns påfyllning till är ju de här. För att det hör bara med en rosa och en gul. Vilket är lite
sådär kanske. Men ja, det är så där. Då har det ju till extremt många små. Och vi har gjort brillor. Vi har gjort den här staven. En boll. Och sen ett par glasögon som ligger på golvet. Och jag ska visa hur det ser ut inuti. Så här. Det är liksom en hel del saker kvar. Men sen så finns det även såna här. De ser ut så här. Ah! Så. Bryter man av dem. Så. Och så tar man en gul vill jag ha. Passar bra idag. En gul. Här har vi en gul. Eller? Det var inte en gul tror jag. Det var nog en grön. Här har vi en gul. Jag råkar ta en grön. Så sätter man ena änden där. Bryter och sätter andra där. Så blir det ett armband. Så här. Kolla! Nu har jag inte brytit den så bra bara. Vi får bryta till den lite. Och skaka den. Så, kolla vad coolt! Jättehäftigt. Det är ju riktigt, riktigt kul när det är lite mörkt med såna här som lyser. Men det var ju alla sakerna. Man kan även sätta ihop dem till halsband och lite allt möjligt. Man får lite fantasi helt enkelt. Men jag skulle helt klart ge den här lådan en 10 utav 10 för det passar alla åldrar. Och man kan göra så otroligt många olika saker med det. Och speciellt om man har lite fantasi också och vill komma på egna saker så kan man mixtra och sätta ihop dem lite som man vill, vilket är jätteroligt. Så jag rekommenderar verkligen den här lådan om ni gillar såna här saker. Jag tyckte att det var superkul. Men det här var allt för den här videon, för nu har jag lite bråttom iväg för jag ska åka iväg. Så ni får ha det så bra, så ses vi i nästa video och glöm inte bort att sprida kärlek. Det är riktigt viktigt. Hejdå!